Hej. Tack för din vlogg. Jag ser inte riktigt klok ut, men ni är vana. Jag är så jävla trött idag. Jag håller på det. Och det är lördag. Jag börjar imorgon med att skriva till min doktor och skicka bilder på mitt ben. Så jag panik. Jag får som ett utslag på benet och jag har googlat. Jag tror att jag kommer att dö. Så nu har jag hittat en tjänst här där man kan kontakta sin doktor och det kostar 300 kronor. Men jag känner bara, alltså jag måste göra det, för jag kommer dö. Det kan vara att jag kan vara lite väl... Vad fan heter det nu? Ja, men ni vet vad jag menar. Man tror att man har alla sjukdomar. Men alltså, det känns som att när jag googlar på det här, då bara sök vård. Så nu måste jag skicka iväg det här till doktorn. Sen återkommer jag. Okej, nu har jag panik. Och gud, jag ser inte klok ut. Jag är mitt uppe i makeup, men jag är inte klar och jag har inget hår. Nej, men alltså, nu har jag då fått den här doktorn Anders. Efter 9 minuter, då fick man ett mail bara... Alltså jag är inte sponsrad, ingenting, utan det här är bara mina egna erfarenheter. För att jag hatar att få till doktorn och bara, nu ska man boka en tid. Och det är bättre att bara gå in online och bara, tjena, jag behöver doktorn nu, jävlar, nu skrev jag. Nej, jag skojar bara. Men nu svarade Anders, han bara, får du lätt blåmärken ofta? Jag bara, ja. Jag får skitlätt blåmärken och så har jag haft det jättelänge. Och han bara, mår du bra annars? Jag bara, ja, det tror jag väl. Alltså, nej, fan vet jag. Jag kommer och det här kan vara sista vloggen. Och nu svarar inte Anders, doktorn som hette då Anders. Jag ska fortsätta makea mig så hör jag av mig kanske. Om jag inte måste backa ut en visit. Okej, jag är här med en ny uppdatering. Sandra vs Anders. Nu säger Anders bara, jag skickar en remiss. Jag bara, what the actual fuck är en remiss? Är det att jag ska fara till doktorn? Men det var ju det jag inte ville. Så jag betalar 300 kronor nu och han bara, far till doktorn. Alltså, jag dör. Alltså den här kakan från Yankee Candle som var himla många tips om. Alltså den luktar inte mycket. Alltså jag köpte coconut, eller jag fick coconut. Men det luktar inte så himla mycket tycker jag. Alltså nu ska jag försöka glömma Anders och gå vidare i min makeup vardag. Skita i det. Alltså jävla skitsnack. Sådär! Nu har jag ringt till min mamma och berättat att jag är döende. Sen har jag sminkat mig och bäddat sängen. Mamma blev såklart lite ledsen att jag ska dö, men... What to do? Nej, jag skojar bara, men jag har panik så jag försöker. Vi pratar lite mer om det. Alltså den här borsten från Rapunzel. Oj, nu var det lite hår på. Men om ni såg den i tävlingen, alltså när jag visade den här, jag bara, ja, men det var typ en svinarsborste, fan jag vet inte vad det är. Alltså nu har jag provat den och första gången jag drog den här i håret, alltså det var som ett återupplivelse. Jag kände att det var den härligaste känslan jag någonsin känt i mitt fucking liv. Alltså det var så oj. Det var så jävla underbar feeling. Det är den bästa borsten ever. Så ja, ni måste vara med i min tävling. Tänkte jag säga. För även om ni inte vill ha det andra så vill ni ha den här. Eller så köpte jag tänker den om ni var på sagra sidan. Nej! Alltså jag hatar, brukar ni råka borsta i ansiktet som man ser bara, shit, där var borsten var det. Det går att fixa till. Aj! Alltså jag har verkligen en dålig period i ansiktet om man säger så. Ibland får man bara en bad period. Bad period in your face. Det där kan ju bli lite konstigt och betyder dålig mens i ansiktet. Eller så är det dålig period, jag vet inte. Åh, jag har panik! Nu ska jag gå och köpa strumpbyxor åt min mamma. Plus att jag ska panta. Det är mina planer. Issefonis. Hon skulle typ äta någonting. Jag vet inte. Fan alltså. Alltså det är sån jävla fröjd att dra den här. Alltså den far så smooth i håret. Och man bara. Och sen bara drar man så här. Så jag får. Vilken härlig underbar feeling. Nu känns det som det blir lite konstig stämning här men. Jag älskar i alla fall min nyaste hårfärg. Sådär, man kan ju ta rejält. Alltså min locktång gick sönder igår, har jag glömt att säga. Jag satt och lockade, ni vet den som nyss jag slängt den. Men den rosa som jag alltid har som alla frågar bara, vart är den ifrån? Och jag alltid säger att den är från Nume. Googla bara N-U-M-E. Men då satt jag och lockade, sen bara... Morf!
fucking alt slocknade. Det gick en propp, alltså jag kunde ha dött. Så jag mailade bara, hallå, hej. Jag älskar er locktång, men den gick sönder, den blixtrades. Hon bara, oh my god, that's not usual to our products. We can send you a new one. Jag bara, oh my god, you're the best one, alltså. Hej! Hej! Kom och gör en haul och vad du har köpt. Tar du grillen? Istanbul-grillen. Ännu. Mm. Har du bestämt vad du ska göra idag? Kan du berätta? Nej, jag har inte bestämt än. Men du kanske ska fiska? Mm. Oj, Isak, nu får du lugna ner. Nu ska jag snart fara. Hej då. Men, det hänger något. Jaha, det var en sladd. Jag trodde det var din snopp när jag skojade bara. Den är inte så vit. Oj, förlåt. Ja, men så nu tänkte jag typ bara pudra mig lite grann. Sen dra iväg. Isak. Så vi kan höras när jag är tillbaka. Då ska jag faktiskt öppna ett paket som jag tänkte jag ska öppna i den här vloggen. Som jag har väntat med i 2 dagar. Och det har varit en plåga att vänta de här 2 dagarna. Så det ska bli kul att äntligen få öppna dem igen. Så att, håll dig och har vi ses soon. Okej, nu är jag varit på stan. Jag filmade ingenting för det var en paniksituation. Jag lyckades såklart köpa fjällstrumpbyxor till min mamma, så fuck my life. Nu väntar jag på att plattången ska bli klar. Ni vet den här som jag också låter i tävlingen. Jag ville bara att ni ska vara i tävlingen, för det är väl kul. Nej, men jag ska prova den här nu för första gången eftersom min locktång som sagt sprängdes. Och jag har innan en locktång, så nu måste jag prova mig på det här med att locka med plattången. Men det är egentligen det vi gör nu. Är att öppna det här paketet från Glitter. Och jag har nu haft det här hemma i 2 dagar och jag tänkte bara, alltså jag vill bara öppna det. Men jag tänkte jag ska göra det när ni är med, för det blir roligare. För just det, jag kanske ska säga det. För mig var då det en stor lättnad i hjärtat att Glitter startade en webbshop. Jag tänkte bara, äntligen. Alltså det var som när Jesus återuppstod, kände jag. Ni vet, som känslan de kände, bara äntligen är den här igen. Så här var det för mig, bara äntligen är webbshoppen öppen. Så nu öppnar vi och ser vad som finns i det. Åh gud, jag höll på att bryta av en nagel. Oh my fucking god. Oh my god. This is huge. Åh, de är så söta de här. Oj, oj, oj. Här var det väldigt många olika paket. Jag öppnar det här, lilla cutie. Bling, it's my thing, står det här. Och det är ju verkligen. Åh, men gud, så fina. Ser ni? Små diamanter. Och de kostar 60 kronor, så det var verkligen bra pris. Så det här är perfekta. För ni kanske tror att jag alltid har bara stora öringar. Nej, till exempel om man ska på en dinner or something. Ja, men då tar man en lite mindre. Eller som när jag hade ett halsband. Ja, men då kan man inte ha skitstora öringen. Utan då är de här perfekta. Och de här var ju hur fina som helst. Och även bra om ni har en infektion i örat som jag brukar ibland. Ja, en till sån här liten mini. Åh. Ett crystal necklace. Och såna här är så fina. Jag kommer ihåg, för någon gång för länge sedan hade jag en liknande, fast mycket fulare. För att min största idol i livet, Shopping and Fashion på Instagram, hon hade såna här halsband och jag bara, oh my god. Och jag tycker fortfarande de är sjukt snygga. Så det här ska jag hitta en nice outfit att ha till. Och tänker man sig ett slapplinne, ja men och, jag vet inte vad mer. Vi får se. Hur fint som helst i alla fall. Oh, det här ja. Som ett flätat guldarmband. För nu är sommaren här, alltså då är jag verkligen guldpojken med byxan. Nej, vad fan heter det? Byxan med guldpojk. Nej! Pojken med guldbyxorna. Fast jag är flickan med guldsmyckorna. För alltså jag är verkligen för... jag är verkligen mer guld på sommaren. Jag tyckte det är snyggare med guld då. Så det här kommer bli perfekt till alla. Till allt. Som flätat och ändå bara enkelt, men ändå piffar upp en outfit. Vad kostade det? 79 kronor. Glitter är även bra priser. Det är därför de är i sån här hjärtat. Men gud vad snyggt det hängde en extension sådär. Jag ska inte ha den här frisyren som sagt. Men jag vet ju att ni bryr er inte. Ni älskar mig hur jag har håret. Eller? För jag älskar det. Åh ja. Det här är en fotlänk. Och det är faktiskt så hemlans snyggt. Antingen ha en klack eller whatever. Det var snyggt att ha en sån här runt ankeln. Jag kommer, alltså det var riktigt inne på typ 90-talet, men jag behöver typ använt det varenda sommar nu. Alltså jag tycker att det är så snyggt. Som en enkel
guld, alltså varför inte? Man kan ha det, man har ju ofta armband, men varför ska man inte ha det på foten? Alltså det är så snyggt. Och så kan man ha sko och det blir så snyggt ihop med en klack och... Nej, min fot anklar till människorna tycker det jag. Åh, oh, yes, motherfucking yes. Det här är en choker. Alltså det är ju så snyggt. Men jag äger aldrig någon. Men alltså hur snyggt var det här? Bara en simplicity, but still, oh gorgeous. Åh gud, det här blev ikväll. Och kanske då, eftersom jag har ett halsband, då kan jag ha lite mindre örhängen. Vad tyckte ni om den här kombinationen? I fucking love it. Vi öppnar en till lite liten grej. Ska vi se, åh. Det här är en till fotarmband. Ankelarmband, nej, inte armband, alltså ankelband. Och den här har som små cute blad. Den här var ju verkligen fin. Undrar om jag ska använda de här ikväll. Vad tycker ni? Jag tycker nästan det. Vi får se. Da-da-da! Oh, mother of lord. En till choker tog jag. Vart hade jag? Den här såg ju verkligen goalsy ut. Eller vad tycker ni? Sånt här är jag dock inte så bra på. Det är därför man ska ha en kille, men vi blev precis ovänner och han får. Så. Okej, jag skulle ha hittat lite tajtare. Är jag betydligt tajtare? Okej, ja men ni fattar ju. Jag håller den så här. Och gud, alltså nu har jag verkligen så här spegelblank. Och så är det som små kvadrater. Och gud, så snygg det här var. Ser ni liksom hur det ser ut? Gorgeous. Just gorgeous. Åh, de här! Åh, kolla så jävulst snygga. De här blir ju fucking perfekta. Först då en stor diamond. Som en diamantkoloni här uppe. Och sen går det som guldstrimlor så här. De här var ju verkligen gala ready. How nice! Ska jag ha dem här ikväll eller vad tycker ni att jag ska ha ikväll? Det undrar jag, mina vänner, och alla som jag känner. Oh my god, that's so gorgeous. Eller hur? Riktigt gorgeous. Mm. Kör vidare! Det här är jättekul. Jag tror det här är mobilskal. Det är min första. Alltså varför blinkar den här? Vad betyder det? Let's see, shall we? Ja, jag vet vilket det här är. Jag har sett här på dem. Alltså det är så gorgeous. Alltså allt är bara så bling. Alltså går det, alltså jag känner bara, känner inte ni? Alltså när ni ser något sånt här, då bara, då pirrar det. Alltså jag älskar så här glitter och oh my god. Och jag har inget skal på min mobil just nu, så det här blir ju jävlart perfekt. Alltså det är så jävligt glittrigt. Så jävla snyggt. Och det här kostar också bara 79, så jag nu här. Åh, oh, så fint. Det är som små silverblommor i ett hav av guldkorn. Loving it. Och de här, om ni kommer ihåg från min förra glitterhaul, då fick jag silvera sån här. Och nu är det guld, som jag säger. Nu är det beach 16 och det betyder att då vill jag ha guld. Och de här är ju helt jävla magiska. Alltså de är så långa så är det som en extra hair extension. Men den är guld och bara så jävla glittriga och glammiga. Gud ändå. Går det annat än älska? Nej. Nej, nej, nej. Åh, oh, det här är som söta medelstorlek. Ett blad med diamonds på. Jag kan också tänka bara, ah, men jag ska ut på en AV. Ja, men då tar jag de här. Är det bara, ah, men man vill vara vardagssnygg. How blingy! Vad tycker du om mitt nagellack förresten? Jag tycker det var skitans coolt. Här har vi lite mer roséfärga. Och rosé är ju så snyggt på sommaren. Tänk er när man dricker rosévin, ja men passar det då bättre? Åh, de här var verkligen vacker färg. Ja, hur snygga liksom. Åh, ja, de här är hur fina som helst. De här är också lite mindre, men ändå så jävla on point skulle jag säga. Så här. Åh, alltså de här var ju skitfina. De verkligen glittrade, och sen där i mitten var den som en jättefin diamant. Vet ni, ser ni hur det är? Sådär. Ser ni vad fint? Nej! De var trasiga! De har blivit trasiga i frakten! Men det kanske går att limma fast. Jag får prova att limma fast den. Men annars så ser ni hur de ser ut. De här kostar bara 50 spänn. Och det finns jättemånga olika såna här. Och jag tycker bara såna här passar till allt. Fest, vardags, studentskiva, kräftskiva, julskiva. Alla olika skivor. Det passar allt tycker jag.
Och som sagt, det finns ju flera olika färger och massa har jag sett. Men alla kostar bara 50 spänn. Fett värt. Nu ska jag prova den i bara fasten. Men en grej till. Åh, ja, de här älskar jag. De här har jag också fast i silver. Men ser ni, det här är guld. Och de här är så himla glimmiga och glammiga. Och de är som enkla men ändå som... blir som en twist här uppe. Att den som snurras lite grann. Och då gör de dem bara så himla snygga tycker jag. Det är som lite lilla extra liksom. Och så är det som olika långa slampor höll jag på att säga, men det lät konstigt. Så, det var det. Så allt det här låg i paketet. Så tack så himla mycket glitter att du skickade det till mig. You know, I love you. And I love diamonds. And shit. Nej, ska jag bara. Nej, men jag älskar verkligen allt. Nu ska jag försöka samla ihop det här och ta en snygg foto här till min Instagram. Fast egentligen borde jag skynda mig. Så jag ska försöka locka håret med plattången for the first time in my life. Nej, det är det ju inte, men jag vet att jag suger på det, så jag är inte så taggad på livet. Men vi har hört lite senare. Jag har även en video jag ska spela in. Så alltså, jag ligger... och min tidsplan, ja, den är helt fucked up. Men, don't cry baby, don't cry. För det gjorde jag i förra videon. Åh nej, sönderlisset. Nej, jag skojar bara. Och så här blir det när jag har någon att prata med. Då blir jag lite väl över. Alltså den blinkar här, jag vet inte. Alltså har ni provat så att ta i ögonfransarna? Alltså det blir så bra. Nej, jag skojar bara. Gick ni på det där, april? Nu ska jag fota. Vi ses sen. Okej, nu var det väldigt länge sedan vi sågs för att jag såg att jag hade slut batterikameran. Men nu har jag laddat den. Och spelat en video. Och... mått illa och har haft en jobbig tid i livet. Sen har jag undrat bara, ja, men vad fan ska jag göra ikväll? Men nu har jag bestämt mig att jag ska fara på fest. Ser ni prickan i mitt ansikte? Så nu ska jag helt enkelt gå till Mapé. Idag provade jag Anastasias glow kit på ögonen. Så är det fint då. Jag tyckte det. Jag ska visa min outfit. Jag har faktiskt en ny jumpsuit. Jag tänkte att jag måste faktiskt äkta det totalt. Och då sitter jag i vägen. Ja. Så här ser den ut. Det är en jumpsuit från Chiquelle. Och jag kommer att visa den i min Chiquelle-haul, men jag tyckte den var väldigt fin. Jag satte dock dit ett eget skär, för den var för stor i midjan, men... ja, det funkar väl, tyckte jag. Och så är det som en liten öppning här. Och sen, ja, det jobbiga är att jag måste knyta upp den i ryggen varje gång jag ska av med den. Så det är ju lite jobbigt, speciellt när man är på fest och pissar mycket, men ja. Men som sagt, nu ska jag gå till MAP. För jag träffar polarna på hur länge som helst, så det ska bli kul. Det här är outfiten. Let's get fuck out of here. Kolla himmelen. Den är klarblå. Himlen är oskyldigt blå. Jag har en lite högre tonart än du. Ska du gå höger eller? Nej, nu väntar han på oss. Regnappar faller som tårarna gör. Men, vart går Emma? Nu är vi på väg på fest hos MSMP. Och min man här hjälper mig att bära. Oj, oj, oj. Men snälla älskade vän. Det är inte så långt till P. Gud, jag ser ingenting. Så vi är snart framme och där är du. Du är han. Den är Alice. Vad jävlar vad kallt det var. Ses hos P. Hejdå. Vi bor. Vi bor. Yay. Ja, jag sitter och redigerar. Det är skitbra väder ute. Klockan är 2, men jag måste göra klart det här för den här videon ska upp på tisdag. Och jag jobbar ju
på hela måndag, så då hinner jag göra något, så jag måste göra det här nu. Men alltså, jag fattar inte hur jag kunde bli så jävla full igår, alltså. Det var inte ens kul, alltså det var på den nivån. Och idag är jag så fruktansvärt bakis, så det är, alltså. Jag fick en, alltså, typ ångestattack, jag skrek på Issa, han var tvungen att fara härifrån, sen kom han tillbaka och bara, då var vi vänner igen. Så, men nu får han nog kanske för att han inte vill vara med mig. För att jag är en ostabil människa. Nej, men han skulle skate med polarna och jag måste ändå göra det här. Men vi ska nog vara med varandra sen. Ja, nej, men nu känner jag att jag måste fortsätta med redigeringen. Eller vad tror ni om det? Jag måste tvätta håret, alltså det luktar festpartaj. Och jag hatar lukten av festpartaj håret dagen efter. Men den här har jag nyss haft i frysen, den var så himla skönt. Och har den i ögonen. Jag har dessutom tvättstugan, som om det inte kunde bli värre på den här dagen, så jag måste springa till tvättstugan om en timme. Please God, snälla Gud, kan du förlåta mig om mina synder, ta mig tillbaka till himmelen, himmelens port. Amen. Så vi får se hur det går. Jordgubb. Men nästa redigerar klart. Nu ska jag gå på Ica. Det ser ut att komma lite månad borta, eller vad säger ni? Alltså jordgubbar, hur gott det inte är. Perfekt bakismat. Man får vitaminer och syra, eller vad säger jag. Jag menar, vätska. Nu känner jag mig som en brottsling, för jag är på jobbet. Jag har aldrig varit på jobbet på helgen. Så det känns lite creepy att gå in så här, slå kod och för andra köpte sig inte här än. Jag är egentligen här, för jag har glömt en grej här som jag var tvungen att ha idag. Nu ska jag gå och handla på Ica. Issa skulle swisha för vi ska handla börjare. Eller vi ska grilla börjare och jag får handla. Hejdå! Det här är Robin. Han är en dammsugare. Sådär, nu är jag hemma igen. Gud, det var ganska varmt ute. 34 står det i solen i alla fall. Men jag tänkte att jag ska visa vad jag har köpt. Det kanske är kul att se vad man handlar på Ica. Jag tycker det är kul typ, att kolla i andra kyl. Bara, åh, vad har ni i era familj? Nu var det väldigt länge sedan jag var hemma hos en annan familj faktiskt, men så jag kan visa nu vad jag shoppade. Jag shoppade egentligen typ bara till nu till våran grillning. Men jag kan visa ändå. Först köpte vi, eller jag fick bara själv, hamburgare av oxspringa och vitfläsk. Jag skulle egentligen köpa, alltså bara färdigt varmt kött. Inte varmt, men ni fattar, tinat. Men det fanns inte, så nu måste jag försöka tina dem här på något vis. Innan Nisse kommer hem. Sen köpte jag ett tillhörande bröd. Och jag stod och valde mellan lite olika bröd. För jag kände att, ja, det var den här i alla fall. Bistro. Det såg som bra. Alltså, vi har ingen ost kommer på. Fuck. Jag såg nu på den här bilden. Ser hur gott det ser ut här. Så kommer man egentligen ha på en hamburgare. Det var så länge sedan. Ja, men ost, alltså, är inte typ det viktigaste. Kan jag ta vanlig hushållsost? Vet ni om det? Jag får fråga Nisse. Sen, alltså Issa, jag hade egentligen köpt pommes, men de såg äckliga ut. Men de här såg ju väldigt goda ut. Pommes patå. Eller hur? Alltså det här kommer att bli en Tumblr-middag. Jag ska fota, så ska ni få se. Sen skulle Issa ha bacon, så han fick väl det. Det här är också Issa. Aj, han äter grönmjölk, det gör inte jag. Och smör till Issa, extra salt, rött smör. Nej. Sen köpte vi original, jag menar jag. Så köpte jag original dressing plus en annan dressing och tomat. Rostad lök, alltså jag aldrig äter det, så det känner jag bara att det ska bli spännande. En Pepsi till mig. En Sprite, för jag har börjat göra en otroligt god drink som jag har berättat om i en annan vlogg. Och jag innehåller Sprite och limesaft. Alltså det är så jävla gott. Och så som skummar det, så ska man ha mycket is. Alltså det är goals. Det här var den andra såsen jag köpte. Det var faktiskt en chili aioli vit lök, så heter den. Så köpte jag lite nätmixer också. Men nu kanske, alltså jag tänkte om jag typ lägger det på en tallrik, då kanske det är tina snabbare. Grilla. Lägg den, grilla i 3 minuter. Va? Så man har 10 minuter för frysomburgare. Man kan alltså grilla den när den är fryst. Så jävla bra. Sen jag låter den bara ligga framme. Nu ska jag, måste jag hem på tvätten också. Shit, så vi får sen. Okej, nu är vi fullt upp i grillningen. Jag blev brödansvarig. Det gick inte så bra. Det är lite... Det är så bränt. Det ser inte så bra ut. Så jag hällde in några nya, så jag tänkte bara, Isak får inte veta om det här. Utan han är ute och grillar. Hur går det? Jag brände bröden, de har varit svarta, så jag hällde in nya.
Og litt dinner music and some lightning. Gud, altså, jeg er kjøt hungrig. Men han sa at det var en minut. Gud, jeg ser klok ut. Men det er vel ok. Der, her er resultatet. Vi ble det fint. Og Isse har även en slags tillbehör. Vill du berätta mer om det? Bacon inlindad halloumi. Halloumi. Är det din favoritmat? Ja. Okej, nu ska vi se hur det här blev. Då får jag återkomma med butik senare. Oj, sorry. Jag återkommer aldrig med hamburgarebutiket samma dag där. Men det var väl helt okej. Inte skitgod, men... sen gjorde jag inte mycket den kvällen. Jag var egentligen på myskväll med mamma. Eller hon kom hit och så gick vi med Theo. Sen var vi bara hos henne och chillade i soffan. Sen... Ja... Sen har det varit en måndag och en tisdag idag. Det är tisdag faktiskt. Men alltså jag var helt jävla död. Det här känns inte bra. Om ni kommer ihåg i början av den här vloggen när jag berättade om mitt möte med Dr. Anders. Jag har fortsatt mötet alltså. Eller ja... Nu måste jag på någon slags blodprovstagning. Och alltså jag har panik. Så vi vill egentligen prata om det här. Men ja, jag ska försöka fara i veckan. Jag känner själv bara, men alltså jag måste göra det här. Annars kommer jag att fundera på det i dagarna ända. För alltså det har inte varit komiskt. Alltså jag har haft så jävligt ont i huvudet. Och jag har varit så fruktansvärt rätt. Så varenda dag nu jag kom hem. Eller okej, det har bara varit 2 dagar på den här veckan. Men jag har varit så jävla trött att jag däckade direkt när jag kom hem från jobbet. Och sen har jag typ inte, det har typ inte gått att väcka mig. Alltså jag har varit helt där. Typ på Isse försökte väcka mig igår. Jag har varit skitarg och alltså jag har inte varit en bra människa i livet. Så ja, jag vet inte. Jag har väl lite panik. Nu tänkte jag i alla fall gå ut på Promenix. För jag har precis redigerat. Det har jag även måste göra båda de här dagarna. Så jag har som inte kunnat... Oj! Jag har inte kunnat släppa av mig heller, utan jag känner bara, gud man, jag ska hinna redigera mig, jag måste hinna sova. Det var som ett krig i mitt psyke. Men nu känner jag att nu är det 18 grader typ i solen, eller i skuggan. Och jag behöver lite frisk luft, så jag ska hem ut på Promenix. Så där ja, hemma igen på Promenix. Det blev dock inte en så himla kul Promenix, som jag får säga mitt. Först, ja men då hade jag gått en ganska bra bit. Sen efter ett tag så inser jag att jag tappar bort mitt matkort någonstans efter vägen. Men tror det eller ej så hittade jag. Jag gick tillbaka och hittade det igen och det känns bara... Då kände jag att Gud finns på riktigt. Men sen glömde jag faktiskt, jag gick upp på affären också och sen glömde jag handla hallon som egentligen var det jag skulle handla. Fuck my life. Och ja, det var inte Gud. Då köpte jag en Red Bull och sen... Han bara, hör du lägg? Jag bara, alltså det var 15 års gräns. Jag bara, jag är 23. Och då fick jag köpa en, men ändå, jag tänkte ändå bara, jag kan ju fan inte se ut som 15 år. Eller hur? Ja, vad ska jag göra nu då? Jag känner mig typ ensam och deprimerad. Jag känner mig ensam på jorden. Och det är inte en så kul känsla. Please call me if you want to be my friend. Ja. Jag ska ta en dusch typ sen går och lägga mig. Eller, ja, redigera lite grann. Som vanligt. Har ni förresten sett de här nyheterna? Sån här propud. Alltså de är skitgoda. Det finns typ så här karamell, vanilla och choklad. Choklad är äcklig dock. Men det är utan tillsatt socker. Det är väl därför man ska äta den. Tycker jag. Som ett nyttigare snacks. Men det här är blueberry muffin. Och ursäkta att jag har spilt här, sorry. Och den här... är creamy hazelnut och den här var min favorit. Och sen var det någon cheesecake smak men det finns aldrig i affären. Men ja. Kvällens tips. Men nu tänkte jag i alla fall avsluta den här vloggen för jag ska som sagt bara duscha typ. Sen redigera och sen gå och lägga mig. Spännande liv! Ja, nu var det en skitlång vlogg igen men alltså jag såg att de flesta röstade fan på lång vlogg och alltså jag håller fan med. Jag gillar själv att kolla på långa vloggar för alltså det är som jobbigt på morgonen, typ när man sminkar så här, då ska man hitta massa olika klipp och sen bara nej, hittar man inga bra och så kommer man för sent för man bara försöker hitta ett nytt klipp. Typ så här, extra under beach, och man då tar slut redan efter en timme. Alltså det är för kort, en timme är för kort avsnitt. Nu kanske inte jag har lika mycket drama och spännande som extra under beach, men... Vi kör långa, okej? Okay? Eller i alla fall just nu, för tillfället. Men då var det allt för den här vloggen. Hoppas ni mår bra. Hejdå!